Vi spelar vidare till saker tiden. Man får med sig bollen fint på mittfältet. Det kommer höjden i bra läge. För en chip framåt Ludvig Westerling. Får han med sig bollen i fan. Westerling kommer i friläge och lägger bollen utanför. Och vilket läge för höjden. Klart bästa läge till matchen. Westerling. Så här höjden. Skjuter bollen. Och han räddas. Returen. Trasen och trasen och svaret till en hörna. Där är också höjden fulltaliga. Jabeskog är tillbaka i spel. Nummer 63 bryter in, kommer långt in i straffområdet och Simon håller mål! Nummer 63! Konstantin! Bollen in, nummer 31, trycker till och bollen håller mål! Nummer 31! Sätter lite fart här, driver på kanten, hittar passning ut på högersidan, bra passning ut till Samuel Tidman, så blir vi det till Jakob Tidman, kommer in i straffområdet, nu är det läge för höjden, kliver runt, hoppas i, och går bollen, bollen i mitten, bollen i mål! Bollen slås i mål, jag har sett dem 5.